Hejsan, Jerry Askersson här. Hallå, hallå, vi står i kö här. Ja, ja, jag ser det. Men jag har ingen lust att vänta, så jag tänkte att jag checkar in direkt. Ja, men vi andra står ju i kö här. Ja, men snälla du, ni får naturligtvis stå i kö så mycket som ni vill. Men jag har ingen lust med det. Tycker det är jobbigt. Ja, men det är väl inte rättvist? Det är klart att det inte är. Tack. Ja, men så här kan du väl inte göra? Men nu gjorde jag just det, precis. Tack så mycket. Tack. Trevlig resa, herr Askersson.